Hej allihopa och välkomna till en ny video. Nu ska vi gå på en liten kvällspromenad, så då kör vi. Japp. Blåsen. Nej, vi går ut. På lite promenad. Ja. Som vanligt. Se om vi kan gå någonstans ikväll. En kvällspromenad, men ändå ska den inte bli så lång. Nej, men det är ändå skönt att komma ut. Det har inte varit ut så mycket än på när jag var skollag. Annars har jag varit inne hela dagen. Då kan det vara skönt att komma ut på en liten promenad. Nu var det lite fel nu. Ja. Så då var vi tillbaka igen. Nu vet jag var vi ska gå. Vi ska gå till den här skogen. Det gör vi. Runt skogen kan vi gå. Det låter som en boys gå. Vi är inte samma håll. Nej. Då kan man gå lite nytt. Känner jag. Det kan vara kul. Ja, vad vill ni se i mina vloggar som är ute den senaste tiden? Så vad när man går vloggen. Nu har jag sagt 1000 gånger. Folk stirrar hela tiden. Har man sett någon med en kamera? Hur konstigt är det? Det borde folk fatta, även om det är svårt. Men vad tog ljus? Här ser ju inte ens mig. Här inne får vi någon gång gå. Om det nu går. Ja, så är det. Nu är vi i den här skogen. Här ett nytt håll. Ja. Jag vet inte var vi ska gå. Nej. Men, ja. Känns bra. Kvällspromenad igen. Jag kan ställa det här. Så går det härifrån. Så lämnar jag telefonen här. Så kan jag stå och filma varenda dag. Så vänder jag. Nu går det inte att ställa. Så. Sådär. Ja. Det är så. Nej, vi går tillbaks. Vi ser om vi kan gå in här någon gång i skogen. Ja. Kan vi kan någon dag. Ja, men det här var en liten kvällspromenad. Jag vill göra med er idag. Gilla, kommentera på Maria och kommentera om ni vill se fler kvällspromenader med moster, med någon annan eller bara med mig. Ska jag fixa det till er? Ja. Så ses vi i nästa video. Hej då. Och se på ringklockan, dela. Då missar ni aldrig nästa video. Hej då. Godnatt och hej då.